Det jag får höra vad du har byggt för något. Vad har du byggt för något? En trappa. En trappa nej, här i skogen? Nej, en trappa. Det är en... Man sitter ner. Man sitter ner? Är det en bänk typ? Ja, med lite fotsteg. Ja. Men så fin. Ner i mig. Och var är vi någonstans då? Det är storten. Och i din koja va? Mm. Mm. Ska jag sitta där med dig då? Vad fint du har gjort. På foten här. På foten där, är det viktigt? Åh. Var det tjusigt? Jättemysigt. Kan vi sitta här och filosofera då? Nu. Ja. Ja. Då gör vi det. Vad gör du nu då? Nu är en brasa. Ska du göra en brasa nu? Framför den där fina bänken. Ja. Så vi håller värmen. Ja. Vi ska göra. Vi ska. Var den hård? Ja. Vi når inte upp på den här. Aha. Kanske... Ja, du klarar det ju. Ja. Vad stark du var. Hur är det här då? Den där kan nog vara så. Jag tror den där är för svår att hänga. Oj, så fint. Så nu ska vi få en brasa. Och sen ska vi äta korv. Ska vi äta korv här då? Mm. Ja, det gör vi. Vi låtsas grilla korv. Men nu är brasan färdig nu. Ja. Och så har du skaffat grillpinne. Ja. Va? Mm. Har du någon korv på? Ja. Detta har jag. Och brasan är tänd? Japp. Får se. Åh, kan du prova grilla då? Åh, får jag sätta mig bredvid dig då och grilla jag? Nu. Härligt.